Jag brukar även spela ett mellanspel som då är G, A-moll 7, ett ackord som jag inte riktigt vet vad det heter, men det är på A-strängen och så tar man på andra band, lös, lös, och så tar man tredje band på B-strängen. Ibland så spelar jag tonerna. De tonerna. Så G-strängen alternerar jag mellan så att det blir tonerna. Och så nästa ackord. På A-moll 7 så den där använder jag inte, den tar jag bara i förebyggande syfte. Och ibland spelar jag även, och då blir det ta den lätta varianten. Sen har jag en variant till som jag brukar ta, och det var för att jag hörde Tommy Körberg på ett ställe där de tog, där är uppgång. Så satt en annan inte här och spelade nedgången. Samtidigt tänkte jag orifränt, så då blir det ju. Och så på med bas på det, och där är G-t. A. Låter sådär. Men eftersom det är ett mellanackord så landar vi på. Så det skulle bli.